En man i svart vinterjacka och mössa. I bakgrunden en snötäckt plan med skidspår. Hej, jag heter Sebastian Modin och jag håller på med längdskidåkning. Vad fastnade du för med längdskidåkning? Nej, men när jag var mindre så tyckte jag bara om bollsport. Men sen började det bli svårare för mig att hålla på med. Så att jag fick prova lite andra idrotter och liksom konditionsidrott. Och det tyckte jag egentligen inte om alls. Men liksom, jag kom på att jag tyckte det var ändå ganska kul att bli trött och kunna mäta och sådär. Och helt plötsligt så fick några kompisar till familjen med att prova skidor. Och så fastnade jag väl egentligen. För jag tror att det är det här att det är svårt, att det är så många olika faktorer. Det är allt ifrån att det är nysnö till att det är isigt och uppför och nerför och klassiskt och skate. Och sen är det som tuff träning också. Så det var nog många så här variabler som tillsammans blev väldigt kul och utmanande. Så svårt liksom. Hur gick det till när du började tävla? Jag kom på att det här var kul. Jag tränade med klubben här. De hjälpte mig och vi hjälpte liksom klubben och mina föräldrar hjälpte så att leta personer som ville träna med mig. Och så började jag köra lite lokala tävlingar, vanliga tävlingar. Och sen var jag med på något paraläger och så fick jag möjlighet att vara med på någon paratävling. Och så på den vägen var det liksom. Och det var väl mycket nytt för att jag kom inte från en skidåkarfamilj, men framförallt så var det ju det att det var inte så många som hade tävlat på det här sättet i skidor i Sverige innan. Så att det här med att hitta guider och allt som skulle göras, det är liksom en speciell sak. Och det är något vi fick hitta våra egna sätt för att få till. Och att köra vanliga tävlingar, det gick alltid bra. Det var, alla var bara positiva. Och så är det fortfarande nu när jag är med och kör tävling, nu när jag är vuxen. Att jag tycker bara folk är positiva. Jag kör på samma banor och samma som de andra. Så att jag tycker bara att folk är liksom glada och tycker att det är kul att jag vill ha med. Hur gör jag om jag vill börja tävla i längdskidåkning? Det är bra liksom det här att man på något sätt måste ju komma från att man vill själv på något sätt. Men sen så tänker jag att det är bra att gå till en klubb eller ett distrikt. Det distrikt man tillhör och sådana där grejer, så tror jag att det finns folk som kan skicka dig vidare. Förhoppningsvis så ska jag i alla fall göra det. Så, det är väl viktigt att man ändå tar lite egna initiativ, tänker jag. Vad skulle du vilja säga till någon som ännu inte börjat idrotta? Alltså, jag tycker skidor är jättekul, men jag tycker det viktigaste är att man vill hålla på med någon idrott. För då tror jag det här att man kan bygga upp en stark kropp och få kompisar och ett sammanhang. Och då kanske man tycker det är roligt att göra fler idrotter och så blir det någon annan idrott sen man fastnar för. Så det viktigaste är att komma igång, men absolut så kan man gärna få börja med skidor.